Och vi kan då bara ta några siffror. Var fjärde svensk har någon gång varit otrogen. Var tionde svensk har varit otrogen med sin nuvarande partner. Och vi kommer hela veckan tala om eh, varför man är otrogen och hur man bearbetar de känslor om man blir utsatt för det. En av dem som jag har bjudit in är Carola Wetterholm. Eh, hon var med i tv 4 serie Familjen Annorlunda. Och tillsammans med sin man så hade de... Eh, då, när serien pågick 2010, sju barn. Men idag är det nio barn. Och hon kände att någonting stämde inte stämde. du sitter här nu, Carola. Ni två hade, kände varandra väldigt väl. Trodde du i alla fall? Ja, det, det trodde 26 jag. 26 år tillsammans. 26 år. Ja. Ja. Och alla dessa barn som ju kräver att man verkligen samarbetar. Mm. Mm. Men Du upptäckte två var det två -kort som du upptäckte? Ja. Det var inte första känslan. utan Den hade jag under kanske eh, jag gått väl ett år innan, ja. att det var någonting som var fel. Och då väntade du ert nionde barn? Var det, det, eh, det var precis efter att han var född. Efter han var född. Att, eh, Om du skulle då. beskriva den känslan, vad var det som gjorde att du kände att någonting inte stämde? Eh, jättesvårt att säga en orsak. Han är inte som vanligt. utan det någonting är fel. Mm. Eh, och jag kunde inte sätta fingret på det. och så snurrade det förbi sådär. men Kan det vara att han är otrogen? Och –Så kände att han inte finns på kartan. –Varför men, då? Nej Han var så många år, och så det som att vi kände ju varandra. Mm. Mm. Eh, och sånt ansvar ni hade ihop. Ja, och att jag men du, var, du, säger, du kunde honom. inte sätta fingret på det, men var det, kan du ändå komma, till, komma ihåg Jobbade han mycket? Var han borta ja. mycket? Var det han har alltid jobbat mycket. Okay. Eh, alltid. alltid. Eh, och det, mm. det i sig har ju inte varit något problem. Mm. Utan när han har varit hemma då så har han haft fokus på, på barnen och på mig. Mm. Och så, men det förändrades där. Det förändrades då. Ja. Men du, vad var det som gjorde att du konfronterade din man? Själva konfrontationen då var då hade jag hade faktiskt suttit eh, boardingkort. Mm. Eh, din kort. Jag hade frågat han hade åkt utomlands innan. Och sagt att han skulle åka själv. Mm. Och jag hade frågat men med den här kvinnan som jag då trodde det var. Ska du, du ska inte åka med henne? Nej, det skulle han inte. Och sen hittade jag boardingkorten liksom ihopklistrade. Sådär mm. med alla bagagetaggar allihopa. Och samma flight och, och så. Som bara låg. Med hennes namn på också. Ja, med båda namn på. Och då så frågade jag. Och så sa jag, men hur, hur gick det här till? Om mm. ni inte har varit där tillsammans? Men jag fick ju inget svar. Nej. Och sen fick jag faktiskt också ett, ett anonymt mejl om att det var någon som hade sett dem. Mm. På Vad kände du då? Här står du med ni. Va? Ja. Det var så här, ja, men som att runda undan mattan. Det är ett gammalt töntigt uttryck. Men det var verkligen så att det kändes som att det var men... oj, allt bara. Allt, ja. Men du konfronterade honom och du fick inget svar. Men det måste ja. ha hänt någonting efter det. Ja, då gick han. Då gick han? Då efter gick han. Det. Ja, han då reste han sig och så, och så gick. han. Och Sen kom han egentligen inte tillbaka. Och jag har inte fått något svar överhuvudtaget sedan dess. Utan mm. så, Men du vet, så han har det. gift sig ja. igen och ja. har ytterligare ett barn med, ja, med den barn. kvinnan. som han... Ja. Men du, det, vad, vad gör du i den situationen? då? Du, mattan dras oh. undan fötterna. Och, <laughs> och, och du, samtidigt, så samtidigt så... måste jag försöka inför barnen... där då och låtsas som att jag menar att allt var som vanligt. För mm. Jag visste jag visst inte vad, om han gick mm. på riktigt eller om han tänkte komma tillbaka när han hade lugnat ner sig. Eh, så att första dagen så sa jag väl egentligen ingenting, men det snurrade ju hela tiden i huvudet. Mm. Så där, men, oj, oj, oj. men sen när han inte kom hem och de började fråga så var jag tvungen att och, ja, säga att Nej, men jag, jag vet inte när kommer pappa hem? Jag vet inte. Eh, men det var ju jättejobbigt. Det är många som vi har pratat med under veckan som talar om det som nästan värre än när någon dör. Mm. Eller det är liksom en sån sorgprocess, det är en sån vrede. Det är alla de här starka känslorna ja. som man har på en gång. Hat, ja. allt som kom, kommer. Ja. Känner du alla ja, de här känslorna? Ja, allt. Att det... Och skam är en del som har sagt, trots att man själv inte har gjort någonting, mm. att man står där och blir lämnad. Jo, men ja. På någon, något vis så kändes det pinsamt. att eh, Vi som hade så många barn... vi som hade varit så, vi Folk i TV såg liksom upp till den, oss och tyckte ja. att, eh, ja, att vi var bra. Att vi var ett välfungerande team. Sen bara eh, blir det så där. Det kändes ja, lite pinsamt. Så, samtidigt som jag, jag skämdes jag inte, inte över att bli lämnad, utan över hela situationen. på något mm. vis. Vad fick du utlopp för den dina känslor? Någonstans? Jag har pratat, jag har gapat och skrikit och grinat, jag stängt in i badrummet och tog mm. gråtigt. Vad har du tagit? Vad har du haft för stöd runt omkring? Jag har haft, jag har, åh fantastiskt, min syster, min mamma och min pappa. Mm. Eh, och sen de vänner som jag alltid haft, så här, barndomsvänner och vänner sedan länge, de har bara sådär som en mur så, slutet, slutet upp. upp kring ja. dig. Mm. mm. För nu är du ensam för det mesta i alla fall mm. med alla barnen. Ja. Går det uttaget? <laughs> ja, Jo, det går. Mm. Jag den tycker att det är inte är... jobbigt utan det funkar. Hon är 21. Och bor inte hemma längre. <här> Nej, hon har flyttat. Och den yngsta är. Fyra. Fyra år. Ja. Mm. Så att, ja, nej men jag är ju van. Jag har ju alltid haft, det är alltid jag som har haft huvudansvaret. Mm. Han har jobbat mycket och jag har tagit hand om barnen. Så att det är i sig inte det inte Vi kan vi säga att vi har varit i kontakt med din detta man för att höra om han ville kommentera det här. På något sätt och det vill han inte, så att, eh, jag bara talar om det. här mm. och Dessutom så så tänkte jag att det här är en sak att man blir lämnad på det här sättet. Vågar man lita sen? för det är ju, Tilliten får ju sen verkligen en knäck. Ja. Skulle du, vågar du lita sen på någon nu? Nej. Känner du Nej. så nu? Ja, ja, Hur länge nästan, sen är det här? Som... Det här det är nästan tre år sedan. Mm. Eh, jag är nog sådär, jag tror alltid gott om folk, har alltid gjort, men känner någonstans nu att jag är väldigt sådär, ja men de baktanke kanske det finns här eller, mm. eller så. Eh, jag tror att jag skulle ha jättesvårt att lita på någon så fullt ut. För jag menar, om man har levt och känt varann i 26 år, ja. då tänker man att man känner en människa. Ja. Hur, tänker du, hur ser du på det? efteråt? Jag tycker ju att den som jag levde med i 26 år är en väldigt bra människa, mm. men att det hände där, på slutet. Hände någonting där, att den han ändrade sig. Och den mm. människa som han har blivit nu idag, det är någon som jag inte känner. Mm. Den andra som jag har levt ihop med alla år, det är ju någon som jag mm. tycker väldigt mycket om. Och det kan du fortfarande hålla kvar vid, att det fanns bra en bra tid som ni hade tillsammans? Ja, ja, jag försöker det i alla fall. Mm. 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 Sen gäller det ju att när man har så mycket starka känslor som hat och sorg och förtvivlan. Då är det det här med barnen som finns runt dig hela mm. tiden. Hur hanterar man det? Det är deras... Man vill inte att de ska börja hata på samma sätt. De har rätt Nej, till sig. det är ju jättesvårt eftersom de, de, de är ju bara med mig så jag har ju aldrig någonstans som jag kan. Det är ju inte att varannan vecka så kan jag mm. vara arg eller så. utan... Men jag har valt ändå att vara så ärlig som jag kan utefter vad de, hur stora de är. Och mm. eh, rak så. Och inte, <hör> inte, inte snacka skit och så utan Nej. bara vara. Jag vet inte. Och, jag kan inte svara på det här Du låter väldigt så. stark är du det? Jag vet inte. Men <laughs> du kanske. Var, kanske, du kanske har, det har gått tre år du kanske har läkt lite igen. Ja, det tror jag. Ja. Det tror jag. Och sen att jag har nog jag har inte haft något val utan det har bara Nej, så här du, tvungen, du det är så att sopa upp det och så bara kör du.